Peter Andersson, ni förlorar den här matchen med 0-3 trots en bra start på matchen. Det kändes som att ni hade kanske behövt någon liten energi där och fått in något mål. Ja, nej, mål är viktigt och det är ju de här matcherna som har en liksom lite annan karaktär än seriematcher. Så. Så behöver man målen i rätt tillfälle. Vi jag tycker att vi spelar bra, vi börjar bra, vi skapar bra. Men eh, ibland springer du på en bra målvakt och det, det, det hände idag tycker jag. att vi, vi försöker att sätta dit dem men de har en som står på huvudet och så räddar de i första perioden. Eh, eh, men det är en jämn match. Vi gör en bättre match än förra, än förra matchen och det är 1-0 väldigt, väldigt länge. Och, eh, men vi behöver målskyttar, vi behöver killar som kliver fram och sätter, sätter målchansen och tar vara på det. Så är det. Ändå så är faktiskt känslan från min position att ni är närmare att ta det förra matchen trots att du tycker ni gör en bättre match idag. Ja, vi kanske har mer öppna lägen förra matchen än vad vi hade då. Som jag sa, vi behöver komma bättre in på lösa puckar tycker jag framför deras mål. Det ligger, jag tror vi räknar till 6-7 stycken efter två perioder. Som de får tag på för oss och då är man lite på fel sida och inte riktigt är där. Och det är små marginaler i de här matcherna. Vi behöver, vi behöver hitta de returerna för att sätta dit det och så ser man deras 1-0 mål som en, en slumpuck som studsar lite här och var. 1 3 så ligger den i mål. Liksom. Det, det var ju lite, lite surt för oss för jag tyckte att vi gjorde en bra första period. Man målar upp en bild att 0-2 får inte hända när man möter en seriesegrare och, och de har hemmaplansfördelar. Ni måste vinna två matcher. Jag gissar på att du inte tänker så utan du får ta match för match. Ja, nej men självklart. Vi, vi får åka till här. Vi får samla ihop oss här, snacka igenom det här och sen får vi göra en ytterligare en bättre match. Och framförallt effektiviteten måste upp. Våra målskyttar måste kliva fram. Vilka målskyttar är det du tänker på då? Ja, vi vet vilka det är och ni vet vilka det är men vi behöver inte nämna dem till namn. Vi pratar ingenting om skador eller någonting här i slutspelet. Men finns det någon chans att någon som var frånvarande idag är med på fredag utan att nämna några namn? Ja, jag hoppas att någon till kan vara med kanske.